best for soil Anerob smittämnessanering fördelar och nackdelar Hej! Jag heter Lendert, forskare vid Wageningens universitet i Nederländerna. Jag ska prata om fördelar och nackdelar med anerob smittämnessanering, kort sagt ASD. Om du inte vet vad ASD är kan du titta på best for soil videon med praktisk information om ASD. Vad är ASD? Termen ASD betyder anerob smittämnessanering av jord. Det är en metod som skapar tidsbegränsade anaeroba förhållanden i det översta jordlagret. De flesta smittämnen och nematoder överlever inte detta, utan försvinner. ASD innebär att man lägger på ett ton gräs eller gröngödsel per hektar och centimeters jorddjup. Ofta tar man 40 ton per hektar för 40 centimeters djup. Jorden ska vara våt eller vätas. Ytan täcks sedan med praktiskt taget ogenomtränglig plastfolie, VIF. Beroende på målorganismerna bör täckningen ligga kvar i minst sex veckor. ASD är mycket effektiv för att hämma många nematodarter. Till exempel minskar Pratylencus, Globodera, Meloidogyne chitwoodii, Fallax och Incognita och till och med dithulencus dipsaci starkt. Svamparna Risoctonia solani AG3, Verticillium dahliae och Sclerotinia sclerotiorum överlever inte en väl utförd ASD. Metoden fungerar bra i jordgubbsodlingar mot verticillium dahliae och sparrisodlingar mot fusarium oxysporum FSP Asparagi. Eftersom endast organiskt material och vatten tillsätts jorden finns inga oönskade kemiska ämnen kvar efter smittämnessaneringen. Jorden blir inte steriliserad som efter ångbehandling. Många gynnsamma organismer överlever ASD och återhämtar sig inom några dagar, några till och med på några timmar efter att VIF-folien har tagits bort. På vissa smittämnen biter inte ASD. Ett exempel är trichodorus nematoder som också kallas frilevande nematoder, och överför tobaksskallreviruset. Risotonia Ag2 på morötter och sockerbeter hämmas heller inte och problem med pythium kan bli värre efter ASD. Så innan du genomför ASD måste du veta vilka smittämnen som finns på åkern och kontrollera om ASD är lämpligt. ASD är inte effektivt vid jordtemperaturer under 15 grader Celsius. Detta innebär att i nordliga trakter måste metoden tillämpas under sommarsäsongen. För att kunna använda ASD måste du välja en huvudgröda som skördas tidigt. Sallad, ärtor och vinterkorn är några exempel. Praktiskt taget ogenomtränglig plastfolie, VIF, måste kontrolleras efter skador. Hål bör repareras snarast på grund av att syre där får tillträde till jorden, vilket försämrar effekten. VIF-folien kan användas bara en gång och kan inte återvinnas. Detta gör metoden dyr. Alternativ som en spraybar beläggning eller annan plast som kan återvinnas är under utveckling. För tillfället är denna metod lönsam för grödor med högt värde som sparris, jordgubbar eller för jordbehandling vid en första introduktion på små ytor. Även gynnsamma markorganismer som behöver regelbunden syreförsörjning, såsom dagmask, dör i ASD-processen.